Jag ska med hjälp av grafen bestämma x så att f av x är lika med 1. Så då tittar jag här vid y-axeln när funktionsvärdet är rätt och så drar jag en linje ut till grafen. Och Sen går jag ner och läser av x-värdet. Så svar här. x är lika med 5.